grabbar, det här blir högt. Det är extremt högt. 2,5 Christer Ulf-bågar. Eller typ 2,8 Albert Svanbergare. Grabbar, slutsnackat. Nu hoppar vi! Nej, vad gör jag? Oj, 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 herregud. Sist i är Bosse Hansson. Hello Sydney, programmet som omger OS med dagens sport, reportage, gäster, artister och du själv. Klockan 20 varje kväll under OS. Moget, killar, moget. Fast nu stänger vi. Lugn, grabben. De är med mig, så. Och så var det dags för långfilm.